when it's really, really hot out, you can't get away from it. There's no denying it. So this show is hot in the shade. No matter where you see it from, no matter where you are, it's hot. Hej, mitt namn är Magnus Reuterdahl och till vardags så arbetar jag som arkeolog och kulturmiljöspecialist på Statens fastighetsverk. Där medverkar jag bland annat i podden På plats i historien. Jag arbetar också som vindskribent för dinguide.se, Vinnebar och Vindsverige med flera. Men inte därför jag är här idag, för jag ska, precis som förra sommaren, sommarprata här i Letminopodden så att Bernt och Marco kan få lite välförtjänt semester. Jag vet inte riktigt när jag började fundera på att göra en ny sommarpodd. Men tidigare i år, när jag var med i avsnittet om den stora skivmässan i Solna, då hade jag inte börjat fundera på det. Men i samband med inspelningen på den där så blev Marco lite profetisk och han sa: du kommer väl återkomma på något eller annat sätt. Och jag svarade att det finns en risk, möjlighet eller chans, lite hur man vill se på det. Jag tror dock att han redan då hade en annan idé i huvudet. För lite senare, någonstans i april, så bjöd han in mig till sitt pausprogram. Det är en ny poddserie inom Letminopodden som är en produkt av Marcos 60-årskris. Och det där gynnade ut i ett ofiltrerat samtal som sändes i maj. Men det var då och nu är nu. Och jag ska försöka att inte upprepa mig för mycket. Varken från pausprogrammet eller förra årets sommarpodd. För precis som förra året så kommer jag gå tillbaka och titta i backspegeln. I det programmet så gick jag tillbaka till den tiden när jag upptäckte Kiss, det vill säga den första halvan av 1980-talet, och så rörde jag mig fram till omkring år 1989. Till min hjälp för det programmet hade jag en uppsats som jag skrev om Kiss när jag gick i 9:an. Och det gav mig möjligheten att inte bara minnas tillbaka till den här tiden utan faktiskt läsa vad jag tyckte då. Och när jag läste igenom den där uppsatsen så förstod jag lite grann hur mycket min egen minnesbild har förändrats och skiljer sig från hur det faktiskt är. Hur mycket jag tappat, hur mycket jag glömt bort och efterhand fyllt i. Och det gav mig en liten ökad förståelse för Jeans och Pauls sanningar. Man säger saker tillräckligt många gånger av det man tror sig komma ihåg och till slut så blir det en form av sanning, åtminstone i sitt eget huvud. Så vi kan med andra ord säga att jag plockar upp tråden från min förra sommarpodd, men idag fokuserar jag på lite andra saker. Jag kommer börja på 1980-talet och fortsätta in i 1990-talet. Den där underbara tiden när det mesta handlade om musik, film, serietidningar och böcker, samt de där tidningarna man hittar i skogen. En tid som till del liknar tv-serien En härlig tid, The Wonder Years, eller Stephen Kings bok Det. Med undantag från den onda clownen, en mer oskuldsfull tid, den där tiden när man växte upp.
Som jag sa tidigare hade jag inte börjat fundera på ett nytt sommarprat när jag träffade Mark och Bernt på Stora skivmässan i Solna. Den idén kom lite senare. Jag tror att det var Bernt i Bernt-kanalen som lyfte fram att han sökte poddar inför sommaren. Och det fick igång min tankeverksamhet. Fanns det något mer som jag ville prata om? Jag tyckte det var ganska kul att sitta och spela in så här. Och jag kan rekommendera dig att göra det till nästa år ifall du skulle vara intresserad. Ungefär samtidigt så snubblade jag över en film på YouTube. Jag satt och scrollade lite grann. Det var en film jag inte sett på ganska många år. Never Too Young to Die. Ett av Gins cineastiska mästerverk. Eller ja, det kanske är att överdriva. Det är inte ett mästerverk. Men det är en ganska kul film och en lite udda film. Så låt oss ta den där filmen som en utgångspunkt och ett avstamp för det här avsnittet. För vid sidan av musik så älskar jag film. Och den här filmen var något av en holy grail för mig under en period. Det var en av de där filmerna jag gjorde allt för att hitta. När jag hittat den och väl sett den, ja då gick den inte att ose. För den här filmen, den bröt lite grann av den där magin som Gene hade byggt upp. Demonen, herren av ödemarken, åskguden. Den fick min oskuldsfulla själ att bli lite mindre oskuldsfull. För i filmen så påminner Gene mer om de här bilderna man sett på en väldigt ung Gene precis när Kiss bildas. Då innan de riktigt hade satt sin image. Man var betydligt mer lika New York Dolls. Sen kom demonen, katten, rymdmannen och stjärnan. I filmen spelar han rollen som en hermafrodit i klädd klänning. Han har en lång kokainnagel. Han leder en grupp missanpassade individer som ser ut att komma direkt från en film gjord av Trauma, såsom Class of Nukem High eller faktiskt Kiss egna video till Lick It Up. Och jag hade den minnesbilden, kommer jag ihåg hur Gene såg ut, men jag hade ganska suddig minnesbild av filmen, förutom att jag hade en känsla av att jag nog hade tyckt att den var rätt bra. Efter att ha sett om den så är det svårt att återupprepa det där om att den är rätt bra. Men för Kiss-fans så har den sina höjdpunkter. Och den är bitvis riktigt rolig. Även om den nog inte var avsett att vara roligt. Åtminstone inte på det sättet som jag uppfattade. Och det är en film som likt mycket annat när vi pratar om Kiss ger fler frågor än svar. Som får den att hitta en massa sidospår och förvillas in på irrvägar. Och det tycker jag är ganska kul. Men jag ska lyfta redan nu att jag kommer spoila den här filmen. Så om du inte har sett den så kanske du vill gå ut på YouTube, avsätta 1,5 timme och sen komma tillbaka. Å andra sidan, det är inte handlingen som är det viktiga i den här filmen. Det är scenerna med Gene och hans persona Velvet Ragnar. Plus några sånger som Gene också sjunger i filmen. Som aldrig kom på någon Kiss-platta. Eller gjorde de det kanske? Vi får se. En annan sak som jag kom på när jag tittade på den var varför jag alltid älskat snabbspolningsknappen. Ibland för att spola tillbaka för att se något igen, men som i detta fall framförallt att spola fram till nästa scen som känns relevant. För sanning att säga, det finns många scener du kan missa utan att egentligen tappa bort det i filmens handling. För den är i bästa fall förekommande och i andra hand osammanhängande. Man as man can be, as you can plainly see. Don't wanna see no tears, alleviate your fears. When you think you've seen it all, baby, you can't believe your eyes. What you heard were lies. My love is too much to hold, too much to hold. Can fight, I'm plain inside. You can't believe your eyes, or what you heard were not lies. I'm too much to hold, I can't be bought or sold. I'm far more than a man, I'm gonna make you understand. I'm larger than a life-size man.
Never Too Young to Die är som sagt inte världens bästa film. Den har inte vunnit några priser, den kommer inte vinna några priser. Men den är inte tråkig. Och det är sällan tråkigt att hänge sig åt Kiss eller händelser kring den. Så som Gins avtryck i IMDb, The Internet Movie Database. Så nu vrider jag tillbaka klockan, jag knackar in ett datum på The Flux Capacitor och sen så beger vi oss bakåt i tiden. Till en tid då jag var sådär 14, 15, 16 år. Jag misstänker att jag var precis som de flesta av oss. Man hade inte några obegränsade ekonomiska resurser. Och de pengarna man hade, ja, de gick till skivor, böcker, filmer, serietidningar och konserter. Och jag växte upp i Jönköping och det kanske inte var den staden dit flest rockband kom. Men det fanns en del lokala band och några kom förbi. Och de konserter jag såg, ja, de gav blodad tand. När jag tänker på det så kommer jag på ett gäng lokala band som Sixten Redlös, Krut, Renegade, Borderline, Modest Attraction. De där 2 senaste med sångaren Christian Liljegren som idag sjunger i Narnia. Men också band från andra svenska städer som Candlemass, Hexenhouse, Ice Switch och Europe. Samt några internationella band. Jag vet att jag såg Motorhead och Dare. Och kanske skulle vi lägga med Europe i den gruppen för de hade ju fått sitt internationella genombrott vid den här tiden. Något eller ett par år senare så blev det många resor till scenerna i Göteborg och Stockholm. Där fanns det fler scener och fler band att se och många fler möjligheter. Det här var en sån här tid när man hela tiden sökte ny musik. Och i ny musik så lägger jag även in 60-70-talet för den var ju ny för mig. Men framförallt så vill jag ha hårdrock. Och det spelades ju ganska lite hårdrock på radio och på tv. Men det fanns undantag. Rockbox i radio var ju utmärkt. I baggen kom enstaka videor. Och på något år senare så fick jag tillgång till MTV och då hade man ju Headbangers Ball. Vilket var lite grann av ett himmelrike. Sen har ju Marco nämnt i podden här vid något eller några tillfällen att i Trasorna Bananer kunde man titta på hårdrock. Jag kommer inte ihåg det, men det stämmer säkert alldeles utmärkt. De källorna man annars hade när man försökte hitta ny musik, det var artiklar och det var topplistan okej. Lite senare så började man köpa tidningar som Metal Hammer, Kerrang och då utökades det där ännu mer. Ett annat sätt var att i tid och otid bege sig till de lokala skivbutikerna, för där kunde man ju lyssna på skivor. Men nya skivor var dyra och butikerna var inte alltid helt glada i oss unga snorvalpar som kanske lyssnade mer än vad vi köpte. För ville man köpa nytt, då fick man ofta gå till reabackarna på Tempo eller B&V. Och där kunde man inte lyssna på skivorna utan där fick man köpa den berömda grisen i säcken. Några sådana har jag dock kvar, bland annat soloskivorna med affischer. Och det var de här man hade sågat lite grann i. Och som tur är så hade man inte sågat sönder affischerna. Ett annat sätt att köpa skivor var ju via Skandinaviska skivklubben. Om ni kommer ihåg baksidan på Case så var ju en hel sida med massor med läckra skivor och coola omslag. Tyvärr var det ju inte alltid att de där coola omslagen omsattes i bra musik. Men jag hittade ett alternativ som var nog det jag använde mest och det var skivantikvariat. För där kunde man ju fynda. Man fick fler skivor som pengarna man hade. Men det var också en träffpunkt där man kunde möta folk som gillade musik. Och det fanns alltid någon som hade en bra rekommendation. Eller kunde berätta någonting om banden. Ibland var det sant, ibland var det rykten. Och ibland saker som har visat sig vara helt osanna. Än bättre ytterligare något år senare. Då jag började jobba på ett av de här skiv- och bokantikvariaten. Jönköpings skiv- och bokantikvariat. Och sedermera på Klasses skivor. Den senaste finns faktiskt fortfarande kvar i Jönköping. Under namnet Skivklubben för detta Klasses. Det är en sann kulturinstitution. Och om du råkar vara på besök i Jönköping och har några timmar över så är det där ett bra besök. Han har dock bara öppet en eller om det är 2 dagar i veckan. Så du får gå in och kolla på Facebook i deras Facebookgrupp. Och så får man bara, som man säger, på rätt plats vid rätt tillfälle. I de här butikerna hade man helt plötsligt tillgång till enorma mängder skivor. Men också film- och serietidningar. Och när man plockar ut lön, då plockar de ju ut det i form av just skivor, film och serietidningar. Så mer pengar i fickan hade man inte. Jönköping, Jönköping. Har du blivit lovad Adidas pjåk?
eller disco, styrsel och ishockeypuck, då ska du vara jävligt glad. För då kan du i Jönköping ha det bra. Jönköping, Jönköping. Här är vi styrda av Gud och Moses 10 bud. Du vet väl, kära vän, att idrott är lite för var och en. Det håller dig borta från kröken och brass och andra farliga spöken. Om du inte gillar sport har vi ju alltid religion. Den förenar folk så gott och dövar dåliga Jönköpings samveten. Här är vi styrda av Gud och Moses 10 bud. Och det var när jag började jobba på de här antikvariaten som jag började samla. Och när jag träffar andra Kiss-fans idag så inser jag att de flesta av oss har en inneboende korre. Vi samlar och vi har samlat sedan vi var små. Vi är verkligen ultimate hoarders. Och vi använder det vi har samlat på oss och bygga små mancaves, grottor, privata paradis fyllda med minnen av den tid som flytt. En del från den tiden när vi var små, annat har vi köpt på oss över tid eller köper fortfarande på oss. Och i de här oaserna finns det ofta mer än det som bara Kiss associerat. För mig kan det inkludera andra hårdrocksband, leksaker från Star Wars och He-Man, serietidningar, böcker och givetvis film. Ganska mycket film, framförallt från 1970- och 80-talet. Så när man går in där i sin lilla mancave, då känner man sig lite igen som den där tecknade serien som gick på SVT. Farbrorn som inte ville vara stor, om ni kommer ihåg den. Och när det kommer till film så har jag kvar ganska mycket av det jag köpte förr. Undantaget VHS-filmer, för där har ganska mycket rykt över åren. Och bland de här filmerna så hittar jag, förutom musik, för musik var ju en viktig del, klassiska skräckfilmer från 30- och 40-talen, Hammer-filmer från England, splatterfilmer, kannibalfilmer, lite mer udda filmer, till exempel de som Hartvig gjorde, Blödaren och Gröna män från Yr, som ju kom ut på Blu-ray tidigare i år. Men också mer udda saker som filmer av Ed Wood, Herschel Gordon Lewis och givetvis det finns en sektion med filmer med Gene Simmons. Och med det så är vi tillbaka på rätt spår. På ämnet film och kategorin filmer man aldrig glömmer. Det behöver inte vara de bästa filmerna. De behöver bara vara minnesvärda. Och jag har en fäbless för de där lite udda filmerna. Det som man då kallade kalkonfilmer. Jag vet inte om man använder det begreppet längre. Och har du glömt bort vad det är så är det filmer där intentionen var att göra en bra film. Det kan vara att det är en känd regissör, en känd manusförfattare eller med kända skådespelare. Men där filmen är så dålig att den istället blir rolig och underhållande på grund av det. Om det där momentet saknas då det blir en vanlig BLC-film. Och de kan också vara underhållande, men på ett annat sätt. 2 bra exempel på kalkonfilmer är kopplade till Kiss. Kiss Mr. Phantom of the Park och Never Too Young to Die. Av lite olika anledningar. I den första så trodde ju Kiss att man spelade in en seriös film. Och i den andra så finns en handfull mer eller mindre kända skådespelare. Ingen av filmerna är säkert bra, men bägge är kul. Men kanske inte på det sätt som avsätts. Lite extra kul i Kiss Mr. Phantom of the Park är att vi får nya versioner av några Kiss-låtar. Så som den underbara Rip and Destroy. Men efter att jag hade sett Never Too Young to Die på YouTube så började jag leta efter min gamla VHS-kopia. För den trodde jag att jag hade kvar. Det kanske jag har, men jag har inte hittat den än.
Men jag hittade andra saker som jag glömt bort. Som den svenska filmen The Resurrection of Michael Myers Part 2 från 1989. Det där är en svensk kortfilm som parodierar den amerikanska skräckfilmserien Halloween och också inkluderar karaktärer som Jason från Fredag den 13-filmerna och Leatherface från Motorsågsmassakern. Det här skulle inte jag kalla en kalkonfilm, för den var inte avsedd att tas på allvar utan gjordes bara för att vara kul eller för att det var kul att göra den. Och den är kul. Det finns också en del 1 och jag hittade bägge på YouTube. Men ska du se någon av dem så rekommenderar 2:an, den är roligare. Och där får man nöjet att se dåvarande filmkrönikans programledare Gunnar Elin få sitt ansikte bortsmält efter att Jason kastat syra på det. Och filmens huvudperson, som vid det här tillfället är en zombie, gör en 360 på Orups hals. Med andra ord, han vrider om huvudet ett helt varv. Men nu kommer jag lite grann från ämnet. Sidospåren är som sagt många och för att glädja Bernt så tar vi ett till när vi ändå är inne på det. Och då kan vi hålla oss ifrån ämnet ett tag till. För när jag letade efter Never Too Young to Die så hittade jag ytterligare en film som jag hade glömt bort att jag hade. En flashback från tiden då det begav sig. Fäbodjäntan. Monica, var någonstans har du hittat den luren? Det har jag sagt. En vikingagrav. Men Monica, du öppnar väl inte gamla gravar? Den låg i mossan bredvid. Tog en månad för mig när jag fick bort all jord. Det är massor med jord kvar. Ja, du ser, det är en hemlighet. Det är Dor-Eriks lur. Varför hittar du på så mycket? Jag har prövat den. På kossorna. Och genast så börjar de gå baklänges. Och så lyfter de sådär på svansen och kissar, du vet, som de gör innan de knullar. De gick direkt till närmaste tjur eller tjurkalv. Ska ha hört vilket råmande. Den går inte att blåsa i, massor av rost. Vet du vad som händer om jag blåser i den då? Nej. Efter några stötar så kommer du slänga dig på närmaste varelse av manskön och knulla. Och det spelar ingen roll om det är en tjurkalv. Och varenda kvinna kommer göra precis likadant. Både din mamma och missionären, ja, varenda en. Du kan tänka dig vilket vrålande och råmande det skulle bli. Vad mycket skit du snackar. Monica, sluta. För du blir kåt. Haha, för du blir kåt. Det är sannolikt den första P-film som jag såg. Ja, det kanske var en sån film som många av oss har sett. Lite lustigt nog så annonserades det ut bara några dagar senare att den skulle sättas upp på Dramatens scen. Biljetterna införskaffades pronto och för att förbereda mig på det så gick jag ut och letade upp några poddar som handlade om inspelningen av filmen och hur de som bodde i området där man spelade in det såg på den och de händelser som följde. Och de här är nog egentligen mer intressanta än både filmen och dramatiseringen. Tittar vi på scenuppsättningen så tar den ett ganska långt steg från filmen och det är klart man kan tänka sig att de kommer inte göra porr på Dramaten. Det gör de inte. Men de fångade upp en del av filmen, ofta på ett lite mer absurt sätt, på ett annorlunda sätt, ibland hysteriskt, ganska ofta kul. Säkert den första halvan av föreställningen där så är humorn mer närvarande och i den andra delen så svänger det kanske mer mot punk, energi och absurditeter. All in all, det är en annorlunda och ganska vågad uppsättning. Jag är glad att jag har sett den, men jag kommer inte se den igen. Men någonstans när jag satt där på Dramaten, tittade på scenen som var uppbyggd som en fäbod, så fanns det också ett skåp fullt med falukorv. Och då dök någonting upp helt oförhappandes i mitt huvud. En ginsång. Well, it's out of the frying pan and into the fire.
Oh babe, I wanna put my log in your fireplace. We are all blue, baby. Suggest bird. Från Dramaten tar vi oss tillbaka till dåtiden. Den tiden då Okej och film och video var källan till nästan allt jag visste om musik och om film. Och film var precis som musik ett ganska dyrt nöje. Men när det kom till film så hittade jag en genväg, studieförbunden. De blev en källa att bygga upp mitt filmbibliotek. Receptet var ganska enkelt. Man skapade en filmklubb tillsammans med några kompisar och då kunde man få möjlighet att finansiera inköp av filmer. Det som krävdes var att man tittade tillsammans, man skrev recensioner, man skickade in de här och man kunde uppvisa kvitton på sina inköp. Filmerna, ja, de köpte vi ofta i Holland eller England. För där kunde man hitta filmer som var svåra att hitta i Sverige eller inte fanns här alls, samt hade mindre censurklipp. Utöver det så tittade man också på en hel del piratkopierade filmer. De hittade man ibland från samma källor som man köpte bootlegs eller bootleg-videor. Och de kunde man ju inte få ersättning för. Men via en av listorna så hittade jag mitt första exemplar av just Kiss Meets the Phantom of the Park. Något år innan det började säljas på Melody Line i Göteborg. Jag tyckte den var fantastisk. Och när jag väl tittade på den som kom ut officiellt, ja, då var den inte riktigt lika bra. För den där skakiga fjärdehandskopian, den gjorde filmen på något sätt mer trovärdig och på så sätt bättre. Detta då man inte kunde se hur taffligt jorden var. Hjärnan fick liksom fylla i luckorna och fick effekten att framstå som mer välgjorda än vad de var. Och via Okej så visste jag om ett par andra filmer. Jag kände till Runaway, jag kände till Wanted Dead or Alive. Och de här var ganska lätta att hitta för de fanns i de flesta videobutiker. Så man kunde hyra dem. Ytterligare en film hittade jag efter att jag letat ett tag och det var Trick or Treat. Men det var 2 stycken Kiss-relaterade filmer som var svårare att hitta. Som jag nämnde tidigare så var Never Too Young to Die en film som var ganska svår. Den hittade jag till slut i London i början av 90-talet. Men en film gick jag bet på. Och det var Young Doctors in Love. Den här, jag för mig att det var i boken Still on Fire som det står om den här. Där det står att Paul Sanders skulle vara med i den. Men att jag inte hittade den berodde nog på att jag inte kände till den svenska titeln. Tittade vi opererade. Och när jag kom på det så insåg jag att jag hade sett den. Men jag hade inget minne av att Paul var med i den. Och det var han inte heller. För han hade blivit bortklippt. Enligt uppgift ska Paul, möjligen i full Kiss-utstyrsel eller kanske bara som en allmän rockstjärna, ha rullats in på akuten med en något annorlunda anledningen av att han råkat svälja sin mikrofon på scen. Så det kanske var lika bra att de där scenerna hamnade på klipprummets golv. De var nog ganska cheesy. Än ändå. Det vore kul om någon har sett dem. Om de finns kvar. Man vill ju gärna se sånt där. Och det jag hittade när jag letade lite grann efter det här var att Carl Linnaeus faktiskt hade frågat Paul om just den här rollen i intervju från 2021. Jag tror den finns på YouTube. Och där svarar Paul att han inte minns om det var Kiss Makeup eller inte. Men det verifierar att den där scenen faktiskt har spelats in. Also during this era,
around 81, 82. I know that you took acting lessons in New York, and you hung out with actors at Cafe Central. And well, legend has it that you did sort of a cameo at this time in the spoof movie Young Doctors in Love that got left at the cutting room floor. What can you tell me about this cameo? I think the cameo was before I had done, I had seriously thought about exploring acting. So the Young Doctors in Love scene was deservedly on the floor. Acting was an interesting idea to me, but I had issues with the idea that what I saw in New York a lot was that many of the actors that I met seemed to think that you had to be unhappy to act, to be a good actor, and that you acted from pain or feeling depressed, and I didn't like that. I thought, well, if I'm going to act, I want to act from joy. I don't feel like being depressed. And other than that, I didn't like the idea of, valid or not, I wasn't really keen on the idea of auditioning for people. I didn't want to give anybody that kind of power. So for the most part, until I did Phantom of the Opera, I really had no real desire to pursue acting. Okay. So yeah, this scene in Young Doctors in Love, legend has it that it was that you were, rushed into the emergency room after having swallowed a microphone. And my question is, this was before Kiss had unmasked, before Lick It Up. So did you do it in Kiss makeup, or was it, in a different makeup, or how did you look? Do you remember? I believe I don't remember, honestly. I really don't remember. Okay. All right. Yeah, Minutia, it's called. Yeah, it was so important to me that I can't even remember it. Så, låt oss återvända till Never Too Young to Die. Det är en film som jag nog har sett några gånger för mycket. Och jag nämnde tidigare att den innehåller en rad kända skådespelare. Här finns George Lazenby som är känd för att han spelar James Bond i filmen I Hennes Majestäts hemliga tjänst. Det blev bara en gång som James Bond. Vi har Vanity som är mest känd för sitt samarbete med Prince under namnet Vanity 6. De hade en hitsingel. Inte mycket att hänga i julgran. Den är faktiskt riktigt usel och jag kommer inte ihåg att jag hade hört den när jag lyssnade på den. Och sen så John Stamos som redan då spelade in sitcomen Huset fullt. Och senare var han med en av dem som var med i City-akuten med mera. Och givetvis bland stjärnor i det här fallet så får vi väl också nämna Gene Simmons. Han hade ju spelat in några filmer och här spelar han Velvet Ragnar. Och det var ju som jag sa innan, inte utan att man satt i halsen när Gene struttade fram med tuttarna i vädret och sjöng Can I be for real? Well, if you doubt yourself, I can let you feel. Och där och då fick raderna You're such a jewel in the rough, you want to show me your stuff en helt ny mening. Jag tycker det vore jättekul om Genes sånginsatser i den här filmen analyseras lite noggrannare. Till exempel i Let Me Know Say Finding the Roots. En liten bivariant eller en liten extra variant är att i Still on Fire så står det också att det ska finnas en musikvideo där Simmons tillsammans med Vanity och John Stamos ska sjunga tillsammans. Det där är en video jag skulle vilja se. Jag har dock inte hittat den och sannolikt har den aldrig existerat. Men man kan ju ha fel.
Istället får vi njuta av en helt fantastisk låt, Stargrow av Tommy Lee Bradley. Inte jättebra egentligen. Mer hissmusik, men mycket 80-talskänsla. You feel like you're taking the world on your shoulders. You're just a Robin Hood, making good where you could. You're one of the soldiers, faster than lightning. Nothing can strike you. You got the good stuff, tough enough to stay rough. There's no one like you. Who knows what you'll find? You may like it or not, but all that you find, boy, is all that you got. Stargrove, flying like you never flown. Stargrove, running to a danger zone. Stargrove, are you gonna stand alone? Stargrove. Så, är Tommy Lee Bradley någon som vi ska känna till och lyssna mer på? För mig är det enkla svaret nej. Det räcker gott och väl med Stargrow. Men hon ska ha släppt annan musik. Den ska dra åt soul, men för mig, det är inte min kopp av te. Så vi går tillbaka till Gene. Och jag har ju pratat om att han sjunger en del i filmen. Han sjunger mer än det jag har nämnt. Han har en låt där vi kommer känna igen några rader från en Kiss-platta. I got no manners, I'm not too clean if you know what I mean. Om du inte känner igen dem eller kan placera dem så är det bara att lyssna på låten Spit från Revenge. Got no manners and I'm not too clean, but I know what I like, if you know what I mean. What do people say? Well, mister, can't you see? It don't mean spit to me. Hot damn, below the above. Want a lot of woman with a lot of love. What thin to see, but it's plain to see. It don't mean spit to me. I need big head, sweet lips. Make a man out of me. The bigger the cushion, the better the pushing. Most definitely. I need a whole lot of one night. Oh, to keep me satisfied. I need a whole lot of one night. Baby, for right after right. I need a whole lot of one night. Yeah, 'cause what you want is what you eat. And I need something sweet. I need something sweet. Ytterligare en koppling till Kiss är att när Gene står på scenen i filmen så bär han en klänning. Och den är en kopia av den som Linda Carter använder i tv-programmet Encore från 1980. Linda Carter i sig, hon är mest känd från tv-serien Wonder Woman. Och när den gick i graven så fick hon göra ett antal tv-specialer där hon sjöng covers på andras hits. Och i ett av dem så framför hon I was made for loving you. Det är där hon bär den här klänningen. Och den är på pricken lik den som Gene använder i filmen. Jämte henne så har hon ett antal dansare som visar upp de andra, som spelar de andra i Kiss. Och det här är en lite udda tolkning av hur man kan se på Kiss. Det här är mer musikalvarianten av Kiss. Kanske hur de hade sett ut om de hade haft roller i Cats eller något liknande. Men när man ser det här så kan det omöjligen vara en slump att han bär just den här klänningen. Sen är frågan om Gene själv var medveten om den här kopplingen eller att den här utstyrseln hade använts i det sammanhanget. Eller ifall det är någon som tyckte att det här var ett litet kul skämt eller en liten vink på något sätt. I was made for loving you, baby. You were made for loving me. I can't get enough of you, baby. Can you get enough of me? Tonight, I wanna see it in your eyes. Feel the magic.
Innan jag fortsätter att prata mer om filmen Never Too Young to Die så vill jag komma med ett innerligt önskemål. Eller snarare en het önskan. Och nu hoppas jag att oraklet lyssnar på det här. För det här är riktat direkt till Alex Bergdahl. Och det här är Glickman och Marx i Stockholm. Snälla, visa den här filmen på en stor duk. De är värd det. Och låt Alex nörda ner sig i den på riktigt. För vem vet, han kanske sitter på de klippen som jag har nämnt. Eller klipp som inte jag känner till. Han har sannolikt fler anekdoter och mer och djupare kunskaper än de jag har fått fram. Men tillbaka till filmen. Vad handlar den om? Jag börjar med att sticka ut hökan och säga att det här är en film om Velvet Ragnar. Det är han som är huvudpersonen. Åtminstone för mig. Men lite förenklat så skulle man kunna säga att det är en film som vill vara en film om en ung James Bond. Om James Bond var en tonåring som levde på 1980-talet och var uppväxt i Hollywood. Filmens grundhandling sammanfattas ganska bra i Velvet Ragnars inledande ord i filmen. My little turdballs, my little scumbuckets. I figured out how to access the computer to release radioactive waste into the drinking water. Och för att få den där accessen till datorn så behöver Ragnar få tag i en diskett. Så om den här filmen hade gått upp på svenska biografer så är risken ganska stor att den fått titeln Den vilda jakten på disketten. Ungefär så som man döpte filmer på den tiden. Disketten, den har dock den hemliga agenten Drew Stargrew hand om. Drew spelas av George Lazenby som jag nämnde innan, men hans roll är ganska kort och ganska liten. För Velvet får reda på det här, hon torterar och mördar Drew och det sker i inledningen av filmen. Disketten hittar dock inte Velvet. För den har Drew redan skickat till sin son Lance som spelas av John Stamos. Och i samband med pappans död så förstår Lance att hans pappa varit en hemlig agent. Något senare på begravningen så träffar han en av pappans agentpartners, Danya Dearling, som spelas av Vanity som jag nämnde. Och nu har jag kommit på vad hitlåten hette, Nasty Girl. Vi kan gå in och lyssna på den om du vill. Jag kommer inte lyssna på den igen. Daniel och Lance slår sig ihop lite motvilligt. Och kärlek börjar ju alltid med bråk. Så också här. Det finns dock en liten underlig underton i det här. Som lite grann indikerar att hon ska ha haft ihop det med Lance pappa i ett tidigare skede. Men lite snusk ska det ju bara i en 80-talsfilm. Efterhand Lance får reda på vem som har dödat hans pappa. Och söker hem på Velvet. Samtidigt som Velvet får reda på att Lance har disketten och jagar Lance. Summa summarum, Velvet dör, Lance blir hjälte och simsalabim så är filmen slut. Ytterligare en sak som förstärker den här den unga James Bond är att Lance har sin egen Q. Hans rumskamrat Cliff som spelas av Peter Kong. Och det där är en lite Skalman uppfinnar-Jocke-liknande figur som uppfinner allt från exploderande tuggummin till laserpistoler och givetvis kan han allt om datorer. Och Peter Kong kanske du känner igen från andra klassiker från 80-talet och 90-talet som Big Trouble in Little China och Eddie Murphys Golden Child. Ytterligare en person att hålla lite ögonen öppna efter är åtminstone en av mina favoriter, Robert Englund. Som några år tidigare hade spelat Ötan Willy i tv-serien V och ungefär under den här perioden och fram till idag har spelat Fred Krueger i Elm Street-filmerna. Han dyker upp i en liten roll och skulle man få vara uppmärksam. För övrigt så är han ju en av de skräckhjältarna som inte fick vara med i den svenska The Resurrection of Michael Myers.
Filmens regissör heter Gil Bettman. Han tillhör inte någon av de mer kända regissörerna från Hollywood. Förutom den här filmen så har han gjort några avsnitt eller regisserat några avsnitt av tv-serierna Automan och Knight Rider. 2 serier som gick på SVT under mitten av 80-talet. Automan var en sån här serie som fascinerade mig som barn. Den handlade om en datorgenererad superhjälte och hans mänskliga skapare. Och tillsammans så bekämpade de brott. Och det jag kommer ihåg var att via datorn så kallade man fram den här superhjälten och bilen var självlysande blå och kunde svänga 90 graders kurvor. Det kändes mycket modernt, mycket coolt när man var 10-12 år, någonstans i mitten på 80-talet. För några år sedan så såg jag om ett par avsnitt av den här och jag insåg snabbt att vissa saker ska man minnas, inte återuppleva. För minnesbilden är mycket bättre än verkligheten. Och efter att ha sett de där avsnitten så är jag inte förvånad över att det inte blev mer än en säsong. Jag är till och med kanske lite förvånad över att det blev mer än en pilot. Knight Rider å andra sidan var en mer populär serie och gick i ett antal säsonger. Även den handlade om en bil, Kit, som kunde prata. Och i huvudrollen så såg vi David Hasselhoff. Också känd för Baywatch på 90-talet med mera. Och vi känner ju till honom som den stora musiken som slog igenom i Tyskland. Eller sångaren. Och här finns det en liten gömöttig Lassie-koppling till Kiss. För Hasselhoff, han har gjort hissmusik av det mesta som andra haft hits med. Och givetvis har han gjort en cover på I Was Made For Loving You. Den släpptes dock ganska sent, år 2021. Behöver man den i samlingen? Jag behöver den absolut inte, det räcker med att jag har hört den en gång. Men det slutar inte där. Det finns ännu en Kiss-koppling till The Hoff. För i någon av alla Kiss-grupper på Facebook så delade någon en video för ett tag sedan med just Hasselhoff och skrev att i bakgrunden kan man se Mark St. John, gitarristen från Animalize som fick en mystisk handskada och sen försvann ut ur historien. Låten heter Is Everyone Happy och mycket riktigt cirka 2 minuter in i videon så finns det en gitarrsolo och tittar man på bilderna så ser det ut som Mark St. John. Jag är ganska säker på att det är han. Om det är han som spelar solet eller inte däremot lite mer osäkert. Jag har försökt hitta lite information om det men inte hittat något som är riktigt verifierar det hela. Lyssnar man på det så låter det som det skulle kunna vara han. Så att det är väl inte omöjligt. Den ska vara inspelad 1989. Och blir alla verkligen glada när man lyssnar på den? Nej, det tror jag inte. Och det är inte någonting som jag kanske behöver ha i hyllan. Men den är ju roligare än covern på I Was Made For Loving You. Och när vi ändå pratar om musikvideor så finns det också en video där någon spelar Gene, tror jag. Han ser åtminstone ut som att han försöker efterlikna Gene i filmen Wanted Dead or Alive från 1986 med ett litet skägg och en liten mustasch. Jag tänker på låten Eugene of Crazy Joe and the Variable Speed Band. Och när man vet att Ace är med på ett hörn som låtskrivare och man lyssnar på texten, ja, då är det nog ganska sannolikt att den här låten handlar om Gene och det ska se ut som Gene i den. Det är åtminstone vad jag tror. My name is Eugene. I'm a cool dude in a loose mood. Hey, what's happening? Hey, 2 ginger ales for my girls. Who is this guy?
new cab, but the doctor said, you know, I ain't gonna make it much longer. You know what I mean? You know. Hey, what did you say your name was? Eugene. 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 Hey, man, why don't you stop ringing my phone? Hey, get off my case. I know you want to party tonight. I got an idea. Why don't you say we go down to Louis Pizza? Who does this guy think he is? Eugene. I stick my hands in fans for fun. What do you say? Come on, give me a break. Me and you and your girlfriend, we could, you know what I mean? We could. Oh man, why'd you have to go and do that for? Vad säger då Gene om filmen Never Too Young to Die? Ja, inte jättemycket. Jag hittade ett gammalt nummer av tidningen Film och Video, nummer 3 1987, där det finns en intervju med Gene gjord av Niklas Kramer, där de pratar om hans filmkarriär. Och Niklas frågar bland annat Gene om hur han kom in i filmbranschen och får svaret: jag har alltid älskat film, och när Kiss blev framgångsrika fick jag många erbjudanden. Bland det första jag blev erbjuden var Flashdance, men jag kunde inte hantera disco och discofilmer, så jag tackade nej. Enligt Gene skulle han i så fall ha spelat huvudrollen mot Jennifer Beals, och han säger också att han var aktuell för huvudrollen i filmen Commando som Arnold Schwarzenegger senare spelade in. Sen får han en fråga om vad han söker i ett manus eller en karaktär för att acceptera den, och här nämner han Never Too Young to Die som kortast. Han säger i Never Too Young to Die, som egentligen var en hemsk film, men som han ändå var glad att han gjorde. Det är vad han säger, så han säger inte så mycket mer. Men det vi kan se är att tittar vi på hans filmer så är det just som skurk och droghandlare eller terrorist som han framförallt får roller. Det finns något undantag. Första undantaget är väl kanske då tv-piloten Grotus. Ett riktigt svårt tittat inspelning. Alex har visat den några gånger eller delar av den, och man får skämskudde bara av att tänka på den. Det här skulle hans tv-karriär kunna ha slutat, för det är riktigt dåligt. Men han får roller och där gör han det bättre. Han spelar Newton Blade, en droghandlare i tv-serien Miami Vice. Han spelar droghandlare i tv-serien Hitchhiker i ett avsnitt. Och så har vi filmrollerna. Några har vi redan nämnt. Den första var Runaway 1984 mot Tom Selleck. Här spelar han skurk med terroristtendenser. Och sen har vi undantaget Trick or Treat, där också Ozzy Osbourne är med. Här får Gene spela en DJ vid namn Norman the Nuke Tarouk. Och Ozzy spelar en tv-präst. Jag tycker det är en ganska charmig liten 80-talsskräckis som verkligen tar sin start i The Satanic Panic som då rådde runt hårdrocken i USA. Sen kommer filmen Wanted Dead or Alive, där Gene spelar mot Rutger Hauer. Här får han spela terrorist. Och så finns det ytterligare en film, och den här filmen har jag faktiskt inte sett. Jag kommer inte ihåg att jag har sett den. Red Surf från 1990.
där han spelar mot en ung George Clooney. Jag ska se till att leta fram den här, titta på den så fort det kommer en regnig sommardag. Sen är det verkligen ta sig lite tid att njuta av den. Jag har dock svårt att tro att den är lika kul som George Clooneys än tidigare skådespelaräventyr i Return of the Killer Tomatoes från 1988. Den är kul, rekommenderas. Men vill du ju dyka ner mer i de här filmerna och tv-avsnitten så är min rekommendation att du läser boken Critics of the Screen, The Uncensored and Unofficial History of Kissploitation on Film, Television and Home Video av John Harrison. Han tar ett helhetsgrepp på Kiss i tv och film. Det vill säga i första hand utgår han från bandet, men här finns också de här små nedsprången. Bland annat det som Gene gjorde på 1980-talet. The streets by day, I never know quite what to say. It doesn't matter anyway. Man of 1,000 faces, man of 1,000 faces, man of 1,000 faces, who's the man? For years I've lived inside my dreams. Somehow I've made them real, it seems. I'll make my own rules because I'm 1,000 faces, man. I'm 1,000 faces, man. I'm 1,000 faces. Who's the man? Det börjar bli dags att avrunda lite grann, men jag har ytterligare ett irrspår och här pratar vi verkligen ett irrspår där jag inte riktigt är säker på om jag når fram eller inte. Vi får väl se. När jag läste på om Vanity, eller Denise Catherine Matthews som hon egentligen hette, så stötte jag på en liten möjlig koppling mellan Prince och Kiss. Som trots en mycket svag beviskedja ändå känns lite kul i sammanhanget. Det ska också nämnas att jag inte är någon expert på gitarrer, så det är möjligt att jag blandar ihop korten här och då får någon skrika till i kommentarerna. Men i en tråd någonstans på nätet så hittade jag någon som länkar ihop Paul och Prince. Och det börjar med att några tycker att Prince och Pauls kläder och scenmanier i många fall ligger nära varandra. Så alltså, jag har kollat lite grann och där finns det faktiskt en del. De rör sig på lite liknande sätt. De tittar på publiken på lite liknande sätt, använder också en del kläder som åtminstone på 80-talet som är inte helt olika varandra. Men det man framförallt lägger in är en gitarr. Där någon skriver att Prince ska ha ägt och spelat på en Paul Stanley Signature Guitar. Det vill säga en Ibanez PS10. Och om jag förstår det rätt så kommer den här historien sannolikt från boken Prince Guitar and Bass av Andreas Svensson från 1987. Och i den här så ska det finnas en bild på en gitarr som Prince har ägt och som anges vara Paul Stanleys Signature Range gitarr. Det visar sig dock när man läser lite andra kommentarer att i boken så är det en Ibanez Iceman IC300 eller 300. Det vill säga en modell som är väldigt lik PS10 och som Paul också använder en hel del. Så förutom att det då kanske står fel i den här boken så kanske de inte har någon riktig koppling mellan Kiss och Prince. Det hade ju varit kul annars, säga att Prince hade varit med i Kiss Army någon gång i tiden. Och jag fick mig att tänka lite grann ändå att det finns ju en liten låt som heter Kiss som Prince har spelat in. Och tittar man på den texten så är det lite grann av en förfinad Kiss-sång. Jag kan se Gene i sin garderob sitta och gnola på raderna You don't have to be beautiful to turn me on. I just need your body baby from dusk till dawn. Och sen kanske bastardiserar den och gör om den till något som minner mer om Burn Bitch Burn eller Calling Dr. Love. Det eller en cover skulle kunna vara någonting för en Asshole 2.
free. Don't you know you'll be in misery? They call me Dr. Love. They call me Dr. Love. I've got the cure you're thinking of. And even though I'm full of sin, in the end you let me in. You let me through, there's nothing you can do. You need my loving, don't you know it's true? So answer please, get on. Så, nu är jag klar. Jag tänker bara sluta med en liten uppmaning. Och jag vet att det finns många utav er där ute som gillar att festa. De gillar att bli höga. Jag vet att det finns några som gillar att dricka alkohol, som Southern Comfort och tequila. Men om du verkligen vill rocka, då ska du dricka Cold Gin. Brand for fancy all ära, jag tycker ni ska prova något svensktillverkat. Så passa på den här sommaren att besöka en svensk vingård, ett svenskt destilleri eller bryggeri. Utnyttja möjligheten till gårdsförsäljning och ha en riktigt bra sommar. Skål! And I hope you've enjoyed this because it's been a thrill for us. It really has. We enjoyed this. If we were funny or not funny, we tried our best.